Strängnäs, en kommun på knappt 13 000 invånare. Men på senaste tiden har det skett två sprängningar på kort tid. Ja, jag låg och sov och jag vaknade med en jättestor smäll. Alltså, sen sprang man ut på balkongen och tittade. Det var rök, det var folk, det var polis överallt. Ja, jag tyckte det bara var hemskt att vakna av en smäll liksom. Bor du i den trappuppgången, det small? Ja, jag bor på andra våningen. Så ja, det jag bor i den sporten. Hela familjen låg och sov. Så. Känner du dig orolig? Alltså, ja, lite börjar man ju bli. Man börjar fundera på om man ska flytta eller inte. Så är det klart. Det har vi diskuterat redan, jag och tjejen. Men jag vet inte. Vi befinner oss här i Strängnäs på Finningevägen med anledning av en sprängdåd som skedde natten till måndag. Och vi är i en utredande fas där vi har fyra stycken individer som sitter frihetsberövade. Misstankegraden är skälig misstanke. Ja. Vad är det som gör att de är frihetsberövade? De är misstänkta med anledning av att det finns kopplingar till den här platsen och att vi har uppgifter som pekar i den riktningen. Två sprängningar på tre dagar. Kan Strängnäsborna känna sig trygga? Ja, det är en bra fråga och den är svår också att svara på. Det är två sprängningar på väldigt kort tid. Om det ska ske fler sprängningar, den har vi inte fått några indikationer på att så är fallet. Men det kan heller inte uteslutas. Skulle du säga att ni har misslyckats? Nej, det skulle jag inte säga. Utan att människor spränger eller skjuter, det är svårt att förebygga. Vi jobbar kortsiktigt men vi jobbar även långsiktigt med de här frågorna kopplat på verkligen individnivå. Tillsammans med bland annat kommun och socialtjänst och fritid. Men det är svårt. Vad ska ni göra för att förhindra det här igen? Ja, det är också en bra fråga. Att förhindra det fullt ut är ju svårt. Det vi jobbar med är att få in information som kan hjälpa oss fram med att faktiskt kunna förebygga genom att frihetsberöva individer innan det faktiskt sker.